Man kan stängsla för att hålla någonting inne. Eller stängsla för att hålla någonting ute. Sen hänger det på vad man stängslar för och hur angeläget detta något är att ta sig igenom stängslet. Har du till exempel ett staket runt tomten för att hålla en hund inne så fungerar det oftast. Men då ska man tänka på att det är framförallt en mental grej. En hund som verkligen vill och är motiverad kommer att ta sig över eller under staketet till slut. Och ni som följer mig vet ju att jag har stängslat en del för att hålla hjortar borta från min äppelodling. Det har ju gått så där. Vad jag har lärt mig på den biten det är att när du stängslar mot vilt så räcker det inte att stängsla till 95%. Du måste stängsla runt hela vägen. Inte för att de nödvändigtvis har mer motivation än en hund som söker efter sin matte eller husse. Men de kommer att följa staketet tills de hittar en lucka och där går de in. Stängslar man mot vilt så beror det också på vilket vilt du är ute efter i första hand. När det gäller rådjur brukar man räkna med att de hoppar 150 cm, hjortar 180 och älgar 220. Men det här är oprovocerat. Jag gissar att ett rådjur som har en varg efter sig kan nog prestera högre än 150 när viljan verkligen finns. Samma sak med hundarna. Det här vanliga trädgårdsstaketet räcker i vanliga fall. Men får hunden tid på sig och saknar husse och matte så är chansen stor att den hittar en väg att ta sig ut. Min förra hund Puma till exempel, hon rymde ett par gånger. En gång tog hon sig ur en hundgård, 2 meter högt stängsel. Hon hoppade upp på taket på en hundkoja, upp på stängselkantet och tog sig ut. Men då var hon motiverad. Hon hade blivit lämnad av oss för att hon skulle paras. Och det gillade hon inte. En annan gång så lämnade vi henne hos några som skulle vakta henne över helgen. Då grävde hon sig under staketet för att hitta sin flock. Så allting hänger naturligtvis på motivation. När det gäller hönsgården så har jag haft stängsel runt den. Och det har fungerat till 99% också. Hönsen tar sig inte ut. Det vill säga om de inte har en riktig motivation. Vad man glömmer ofta det är att höns är fåglar. De kan utan vidare flyga upp ett par 3 meter och sätta sig i ett träd om de känner för det. Hönsgården stängslar man också för att hålla saker ute, som räv och grävling till exempel. Därför stängslar du en hönsgård så räcker det inte att gå ner till marken. Du måste ner under marken och lägga stängslet som ett J. Det vill säga att när räven gräver sig neråt vid staketet så kommer han ner till mer stängsel som ligger vågrätt i marken. Första beslut man behöver ta det är vilken typ av stängsel du behöver använda. Runt här runt gården har jag använt mestadels fårstängsel eftersom jag hade flera hundra meter sånt liggande. Fårstängsel brukar vara 90 cm höga och har maskor som inte är fästa, de är inte svetsade med varandra utan de sitter med lösa metallbyglar. Vilket gör att ett djur som verkligen vill, det vill säga en hund eller en grävling eller en hare kan tränga sig igenom det här. I varje fall mindre djur kan tränga sig igenom för att vidgas maskerna. Och har en hund som min Happy väl lärt sig det där så kommer de att ta sig igenom ett fårstängsel ifall de är tillräckligt motiverade. Fårstängsel funkar alldeles utmärkt för får, men som sagt, övriga djur är de inte lika effektiva för. Som rådjur till exempel, de hoppar ju lätt över de här 90 centimetrarna. Jag har gjort så här runt gården att jag har fårstängsel 90 cm och sen har jag eltrådar upp till 1,80 för att hålla hjortarna ute. Och det fungerar. Det har hållit hjortarna ute på så sätt att de inte tagit sig över eller genom staketet. De har tagit sig runt det och under det genom att gå i diken. Men som staket har det fungerat i alla fall. Sen är elstängsel långt ifrån optimalt när det gäller vilda djur. Även tama djur behöver lära sig att gå på elstängsel. Har du vanliga grisar till exempel så får man först inhägna med eltråd med plankor bakom så att de lär sig att när de går emot tråden så blir det obehagligt. Har du elstängsel så vet du säkert själv hur det känns och det gör inte direkt ont. Det är jäkligt obehagligt kan jag säga, men det gör inte ont.
Elstängsel är annars det billigaste sättet att stängsla. Du kan använda de här tunna eltrådarna och du kan också använda plaststolpar som du lätt sätter ner i dem och bara trycka ner dem med foten. En fördel med stängselstolpar i plast är att de är lätta att sätta och de är lätta att flytta. Nackdel det är att de är lätta att dra upp också. Så har man otur så kan hela stängslet rasa eller enstaka stolpar och ställa till det. För mer permanenta lösningar så använder jag trästolpar eller järnstolpar. Här har vi en trästolpe och på den har jag satt isolatorer. Isolatorerna de ser ut så här och sätts enklast med hjälp av en skruvdragare. Det finns en speciell liten manik för detta. Det är bara att hålla emot. Så gängar den in sig och då försöker man få den avsluta när isolatorn är i övre läget. De här använder jag när jag använder järntråd. Och järntråd är också, till skillnad från plastbanden, betydligt hållbarare. Haken med det här det är hörnstolparna. Hörnstolpar och ändstolpar är alltid de mest utsatta. Och så här gör jag när jag sätter en ändstolpe. Och för att sätta ändstolpen så kommer jag använda mitt trogna jordborr och ett spett. Och kan ju se hur det går här i. Det är ju alltid möjligheten att man stöter på sten. Precis det första man gör när man sätter spettet. Men vi får se hur det går. Får jag det precis som jag vill så kommer det att hamna hålet och hamna här. Så det har stenstöd mot det här lite större stenblocket. Och då mjukar jag upp marken först. Innan jag börjar med jordborren. Har jag tänkt fel nu? Man ser ju inte här inne i djungeln. Jag ska nog sätta den en bit längre in i stället hålet. Här. Man hör att det är sten, men det här är... Du hör på ljudet från spettet om det är stort eller liten sten. Och det här är typisk liten sten. Så. Kommer stenar så får man bräcka fram dem med spettet. Men så här är ingen stor sten. Men det är tillräckligt för att vara jobbigt för stolpborren.
är lite svettigt här jobbet. Men nu är jag nere ungefär där jag vill vara. När jag sätter stolpar försöker jag alltid ha åtminstone en fjärdedel av stolpen under marken. Och i alla fall 60 cm, gärna en meter. Men då gäller det att ha tillräckligt långa stolpar. Annars så försvinner ju höjden samtidigt som du sätter ner och gräver ner dem i jorden. När hålet är klart så är det dags att sätta ner stolpen. Jag försöker alltid hålla stolpen så att den sitter i framkant mot av hålet. Dragriktningen är ju åt det hållet på den här stolpen. Sen en större sten i bakkant för att hålla emot. Då kommer den att jobba, sprida lasten i jorden så att det inte blir lika utbrett, så att inte stolpen jobbar sig genom jorden. När jag stängslar så börjar jag alltid med hörnstolparna eller ändstolparna ifall det är ett rakt staket. Och det är för att sen är det viktigt att ha en så rak linje som möjligt mellan ändstolparna. Sätter du ett krokigt stängsel så blir det mycket svårare att sträcka. Och du vill ha ett sträckt stängsel. Ett slakt stängsel kommer att lägga sig förr eller senare och det är lättare för djuren att ta sig igenom. Dessutom finns det en risk att djur trasslar in sig i det här stängslet och då får du en massa jobb att ta reda på det här. Och nu ska jag visa hur jag när jag sträcker upp ett stängsel. Det här är ett litet stängsel. Jag håller på att stängsla för att hålla hunden på rätt sida inne på tomten. Och då räcker det med det här vilda stängslet. Framförallt, som jag sa tidigare, det är en mental grej. Hunden tänker inte naturligt att man tar sig över eller under. Nu är det bara ett litet 90 cm trädgårdsstaket som jag ska sträcka upp. Och då gör jag på det här sättet. Jag klämmer fast staketet mellan två stycken plankor. Eller om man ska noga, en planka och en regel så att det finns något att skruva i. Jag använder 4 skruvar. Och även om det är ett litet stängsel. Jag använder i princip samma metod när jag använder i princip samma metod när jag ska sträcka ett långt stängsel. Så jag sträckte upp fårstängslet på gårdens sydsida. Det är ett par hundra meter. Då använde jag den här metoden. Men då använde jag traktorn för att sträcka upp stängslet. Och när man har sådana krafter i rörelse så är man medveten om varför det är bra att sätta staketet rakt. Så. Försöker man sträcka i de olika trådarna i stängslet så kommer ju de att böjas och man kommer att skada stängslet. Men på det här sättet så funkar det faktiskt riktigt bra. Så. Innan jag börjar sträcka upp stängslet så ska jag ha upp det i rätt höjd. Och då bara knyter jag upp det. Du vill ha stängslet så rakt som möjligt och så mycket i våg som det går. Det går ju inte hur hela vägen alltid, för marken kan ju vara lite varierande. Men så gott man kan. Så. Och sen på med den. Stängslet är upphissat. Så. Så börjar jag sträcka det lite grann. Och sen på med andra tvingen. Jag får tänka på när man sätter de här tvingarna eller draget. Den metoden man använder för att dra, det är att göra det växelvis. Annars så kommer den att den ena tvingen att släppa.
Så. Nu har jag bra sträckning. Hyfsat i höjd också. Ska jag bara ta fram urkramporna. Det här. Det är en krampa. Jag vet att det finns de som har andra namn på dem. Men jag kallar det en krampa. Och tänka på när man sätter krampor. Det är att man ska sätta dem löst innan man har spänt sträckstängslet. Speciellt om du sätter kramporna i ett långt stängsel. Då kan du inte spika fast dem hela vägen. Utan du får sätta dem löst bara så att stängslet hänger uppe. När du sen sträcker upp det så kommer du dra med dig stolpar och allting annars. När du spikar in det sista annars så knäcker du till tråden och det gör att den fixeras i det läget. Då blir det inte stängslet rörligt längre i längsled. Så, då tar jag bort. Man ser, det släpper inte särskilt mycket. Vill du se mer om hur man sätter stolpar, särskilt hörnstolpar och ändstolpar, då ska du se den videon som är här. Den handlar enbart om stolpnedsättningen. Tack för att du tittade. Vi ses snart igen.